Det blir väl bra. Då vet vi att inspelningen har börjat. Toppen. Så Och då vill jag börja med att tacka så hemskt mycket såklart för att du ställer upp på den här urtiga intervjun. nej, men tack så mycket och tack så mycket själv. Det är roligt att vara med så här. Så. Ah, vad kul, vad bra. Anledningen till att jag frågade dig om den här intervjun, det är ju såklart för att jag vill så väldigt gärna höra din tanke, känsla, åsikt. Jag vet inte om liksom relationen mellan örter och människor helt enkelt, och djur är med för den delen. Hur du tänker, ja, hur du ser på det. Jag tänkte just på det precis innan vi skulle börja den här intervjun. Ja, och djuren kanske också väl värt att nämna i det här. För att Ja. det är intressanta, för att jag pratar mycket om människans relation till livet. Och jag tror att när jag bara säger människans relation till livet så tänker många, aha, livet, vad är det för någonting? Och många gånger tänker man på naturen. Men man vet inte riktigt vad det är. Och det största problemet är att när vi säger att jag vill förstå naturen, jag vill förstå växterna, det som hindrar människan mest att ta in det som egentligen bara är där och presentera sig, det är att människan har så mycket koncept som människovärlden har uppfunnit, att det ibland är svårt att bryta igenom våra egna koncept för att ta in livet som det är. Och det är det absolut första jag vill poängtera. Människan tar inte in allting med sina sinnen öppet, utan det är ett konceptfilter. Allting här är väldigt måndag till fredag. Vi har uppfunnit allt det här, eller vilka yrken man har, eller hur vi klär oss. Vi har uppfunnit en konstruerad värld och den är egentligen inte kompatibel med naturen. Och vi märker kanske det nu med den så kallade teknologiska utvecklingen, att allting det som människan vill ha för sin egen modernitet och lyx är som en kontrast till naturen. Så då säger vi att naturen är primitiv och omodern. Och då är det en varningsklocka att vi liksom tappat förmågan att ta in den här då sanna relationen till naturen så som den är. Så det är det första jag vill säga. Att när vi ska börja förstå och närma oss natur och även djur så måste vi vara villiga att göra ett kulturhopp. Vi måste börja ta oss bort från det hur vi definierar och jämför världen. För annars är det väldigt lätt att det här är mitt hus och utanför mitt hus så finns trädgården. Eller så finns den mörka, vilda skogen. Så vi har redan ett begrepp om det i huvudet. Och skulle vi hamna ensamma i skogen så skulle vi bli jätterädda. För att den är vild och vi känner inte till den. Redan här brukar jag dra en parallell. Att vår relation och vår uppfattning av växterna till exempel och på utsidan och skogen och naturen har att göra med vår relation till oss själva. Så om vi tänkte att vi inte hade uppfunnit det människorna hade uppfunnit, då hade vi bott i skogen, vi hade vuxit upp i skogen och vi hade haft en helt annan relation med skogen och naturen. Människan, eftersom hon inte är i kontakt med sig själv, kan heller inte ha kontakt med naturen. Människan, om hon vill fortsätta att egentligen undvika sitt sanna jag, för det är mycket det andlig utveckling handlar om, det är inte svårt att komma tillbaka till sig själv. Men människan har ett aktivt motstånd av det. Om man pratar om egot som en slags barriär till att vara sitt genuina integrerade jag. Så att man kan vara sams med naturen. Idag kan vi inte vara sams med naturen. Vi kan inte vara sams med livet. Vi har skapat den här barriären. Så när jag kom till jorden så reagerade jag ju på att vi gjorde allting för att försöka främja oss, ta oss bort från naturen. Om vi tänker på ett hus. Du täcker marken så att du inte nuddar fötterna vid naturen. Sen så har du väggar och du har även tak. Så du täcker himlen så du är helt skyddad. Och sen så har du kläder på din kropp. Och du ökar avståndet genom att ge dig själv en titel, ett namn, ett personnummer, en definition, en landsdefinition. Och det gör faktiskt att du kan distansera dig mer från det naturliga. Och du går ut, du går på en asfaltväg. Du vill helst inte gå i gräset eller på jorden. Du hoppar in i din bil. Du kliver ut in i ett jobb och vissa berör aldrig naturen. Och det här är en väldigt, väldigt viktigt intro till att förstå vad komma närmare vad naturen egentligen är. Och man kan ta det till och med steg längre än så. För vår egen kropp är ju i högsta grad i samma harmoni och cykel kan man säga som naturen på utsidan.
Vår egna kropp och vår egna hälsa bryr sig heller inte om människans definition och koncept. Den följer också den då naturliga lagen och den naturliga ordningen. Och det gör att många människor kan vara rädda för vad som händer i sin kropp. För man förstår inte den. Och man har precis som man undvikit naturen så har man undvikit kroppen. Och därför så har man gått till det mer teknologiska, det mer medicinska. Så vi har ju då ett medicinskt system, ett sjukhussystem som egentligen gör oss rädda för kroppen. Vi går till en expert, men när vi kommer in i sjukhuset har ni märkt att det finns inga blommor där, det finns inget växande liv. Man har steriliserat allt, man har dödat allt med naturen och man försöker angripa människan och människokroppens problem på det sättet. Och de nya kemikalierna som vi förväntas ta oss in är också ett uppbryt med det naturliga systemet, utan vi ska sätta in ett smart system, ett konstruerat system som ska ta över människokroppen. Och vi har sett det teknologiska och det mer robotliknande som de också vill föra in. Och det här är inte en teknologisk lösning, det är ett psykologiskt problem. Det psykologiska problemet började i samma stund som vi tog avstånd från naturen. Vi tog avstånd från oss själva. Där börjar vår psykiska sjukdom och vår fysiska sjukdom. För det är inte hållbart. Det går inte att bryta med naturen. Du är naturen. Så för att kunna komma närmare naturen så kan man ta små steg. Att till exempel när man närmar sig örter och växter och man vill använda det för naturlig hälsa så är man något på spåret. Men det är inte bara en växts medicinska kvaliteter. Om man säger att den här innehåller det här ämnet, det påverkar det här i min kropp. Det är inte bara det. Det är även ett psykologiskt närmande. Och det här psykologiska närmandet är jätteviktigt. För det börjar sätta tillbaka din naturliga relation med dig själv. Kroppen vet redan hur den ska sätta sig i balans. Att naturen är i balans är viktigt för att din kropp ska vara i balans. Allting det här hänger samman. Och man kan egentligen säga att förgiftningen av naturen eller obalansen som skapar sjukdom. För all sjukdom kommer sig av brist på någonting eller förgiftning av någonting. Det börjar i huvudet med hur människan tänker och resonerar. Så min förståelse kring människans relation till växter och natur, det är samma sak som människans relation till sig själv. Och jag kan antingen ha en lång harang här. Jag vet inte om du vill att jag introducerar detta mer eller om du vill komma in med frågor. Du får säga till. Nej, du får jättegärna introducera mer. Absolut. Ja. Jag har ju sett en del intervjuer på dig och jag har nästan räknat med att du ska prata på oss. Så det är jättebra. Det finns risk. Ja. Det finns risk. Det du säger som är intressant, så att det är toppen. Ja, men det är frågorna som klargör, för ibland så vet jag inte om jag är tydlig eller inte. Jag bara Nej. Kör på. Så det man kan, nästa steg, och som jag oftast vill ta upp här, är att förr i tiden så var relationen till växterna och naturen kanske lite bättre än vad den är idag. Det här kriget hade inte uppstått. Idag kan man prata om att det är ett aktivt krig mot det naturliga. Man försöker skapa manipulerad mat och så vidare. Alltså de psykologiska problemen idag är större än vad de var förr. Och utsidan kommer på ett sätt gå till aktiv attack mot det naturliga. Alltså den psykologiska problematiken är större. Men när vi var lite mer integrerade, lite mer friska, så var mer relationen till livet och till naturen var mer som en vänskapsrelation. När du är i en vänskapsrelation med den så hjälper den dig. Det gör ditt system friskt. Men du kan inte samtidigt bruka dig av den medan en annan del av dig för krig mot den. Så att när vissa säger kan jag använda växter för att läka mig själv och så vidare, så brukar jag säga det handlar inte bara om att stoppa in någonting i munnen eller ta in det på något annat sätt. Det handlar också om din, ska man säga, själsliga psykologiska relation till det. Och det är också därför när man pratar om kanske om homeopati och man pratar om liknande, att det är jätteviktigt, för att det är själva energistrukturen, det är själva attityden, det är själva relationen som är nyckeln. Man kommer hitta de som är extremt begåvade och har jättegod relation till växter. De är duktiga på att få växter att växa. De är duktiga på att veta vad växterna är bra för och vad de kan tillföra, även om de inte läst en bok om det. För att de är i relation, de är i kommunikation. Och den förståelsen kommer naturligt. Men det är alltså inte bara en, nu läser jag en bok och jag förstår det så, jag går tillbaka till mitt vanliga liv. Utan det förändrar även dig i processen. Ju mer du närmar dig naturen och livet, ju mer kommer du kunna få ut av naturen. Så den komponenten vill jag verkligen trycka på. Ja.
Nej, jag har en klient som jag ger örtråd till, så ber jag alltid den klienten att själv gå ut och hämta sina örter. Och jag vet inte, men det tänker jag, och jag tycker att det blir bättre resultat när klienten gör det. Vissa blir ju liksom bara nej, nej, ge mig liksom. Men jag tycker att det blir bättre resultat när klienten själv går ut och hämtar sina örter. Och jag tänker att det kanske är en del i det här du säger nu då. Där. Om man tänker så här, att man känner en kompis som man skulle vilja introducera till en annan kompis. Och om man säger att nej, men jag vill inte prata med den personen direkt. Kan inte du prata med den via mig? Nej, men du kommer få Precis. ut mycket mer av det här om du bygger en egen relation med den här. Och du är redo att bygga en egen relation med den här. Precis. Ja, häftigt. På något sätt så förstår man ju det här redan, men ändå så klickar det när du säger det liksom. Jag behöver bara förklara vad människan har blivit lite vilsen i hennes tankemönster. Jag känner att det kanske är en av de stora sakerna som jag kan bidra med att vara här nere, eftersom jag har mina minnen. Jag kan alltid jämföra. Så det går ganska bra att se, okej, men nu angriper vi det här från människans filter. Och då blir tolkningen fel. Så går man till utsidan till exempel om hur vetenskapen är där, då kommer de säga, men det spelar väl ingen roll om någon ger dig de här örterna eller om du går och hämtar dem själv. Det är ju bara att kolla på egenskaperna av den här Ja, plantan. Så att, precis. nej, det är det inte. Och utsidan kommer aldrig prata om relationer och att det är så alla liksom fysikaliska lagar är kopplade i universum. Allt är relationer. Jag utgår alltid från det. Jag pratar alltid om det. Allt är relationer. Det vill utsidan inte kännas vid, eftersom man försöker skapa distans från sig själv. Så kan verkligheten aldrig någonsin ploppa in. Nej, men precis. Hur många gånger vi än har bekräftat för oss själva, som du säger, men jag märker ju att det är skillnad. Ja, det är skillnad. Och vi ska inte behöva betvivla det bara för att utsidan säger att nej, så kan det inte vara. Nej. Nej. Ja, det här går ju att prata länge som helst om såklart. Jag funderar på en sak till och det är vad du känner för det här att vi människor, jag förstår ju redan ditt svar, men jag vill ändå ställa frågan. Vad du känner för att man plockar ut vissa ämnen ur örten? Det finns ju många örter som man, ja men det är det här ämnet som är bra för levern till exempel. Ja, då plockar vi ut det ämnet och tar bara det och inte hela örten utan bara fröet eller den delen eller så. Har du någon tanke om det? Ja, man kan adressera den här frågeställningen precis som att du skulle ha att göra med en människa. Så du inte vet jag, anställer någon. Och du säger, det är exakt den här kvaliteten jag vill att du tillämpar på mitt problem här. Och människan kanske säger, ja men kan du inte tro på mig? Jag kan ju bidra med det här och det här och det här. Så att jag känner ju inte den här människan. Jag har bara kommit från mitt eget perspektiv, att det är det här jag vill ha in till det här. Jag har ingen kunskap och jag utnyttjar inte allting som jag skulle kunna ta del av om jag öppnar upp mig för något mer. Så i mitt svar är det här, då kan man ju get cute som det heter och tro att man har alla svar. Jag kan bara extrahera och ta. Och det kan bli fel på så många sätt. För precis som att en anställd skulle känna sig förminskad och utnyttjad, så kan man säga att man gör samma sak mot växten. Man säger, jag slänger bort det du är här, men du slängde bort min familj eller mitt vardagsrum eller det som mina hobbies. Jag struntar i det, jag kommer bara in i ditt hus och så tar jag det här och så går jag. Man kan ibland bara göra den liknelsen och känna in det. Som sagt, allt är relationer. Så att du kommer till exempel känna att det kan inte vara rätt, eller hur? Ja, och varför känner du så? Jo, för det finns en sanning bakom det. Och lägger man upp det så blir det lite mer logiskt att förstå. Och människan blir ju inte sjuk bara på ett ställe i kroppen heller, som behöver en Nej. lösning. Det är inte så det funkar. Nej. Nej, precis. Nej, och de här ämnena då, precis som människans olika kvaliteter, så behöver de här ämnena i örten varandra. De behöver samarbeta för att kunna fungera på rätt sätt, Ja, liksom. exakt. Jag tror inte att en människa har intelligensen att Nej. försöka på något efterkonstruerat sätt skapa den naturliga balansen genom att nu tar jag lite här, så tar jag lite det här. För att initialt så kommer det få en effekt. Om jag tar ett visst ämne och jag har en viss brist, det kanske funkar att den ploppar igenom. Men till slut så har jag ju den här bristen för att någonting i mitt system inte är kopplat.
Jag kan inte fortsätta då tillföra någonting, för att då kommer jag sabba upp de här samarbetspartnerna här som skulle stödja det. Jag har ju en master i internationell humanitär hjälpverksamhet. Ett skämt för det bedrivs, och ett exempel på det kan vara att oj, nu måste vi hjälpa det här utsatta landet här. Jo, men varför är det utsatt? Jo, för att någon har redan plundrat alla resurser och inte gett dem någon möjlighet att utvecklas. Man vill inte ha någon konkurrens. Men då slänger vi in massor med, inte vet jag, ris till det här landet. Vad händer? Jo, de som försöker skapa då en lokal verksamhet i landet för att försörja sig själva och få landet att gå ihop, de konkar, för att plötsligt får alla gratis ris. Precis kan man säga att kroppen blir likadan. Så vi vill stärka de förutsättningar som finns. Vi vill inte göra så att alla verksamheter här som arbetar för oss lägger ner sin verksamhet, för vi tillför någonting på ett konstigt sätt. Så att det där ska man inte mixa med egentligen. Nej, nej. Och då tänker jag också på de här, det är väldigt populärt har blivit idag med eteriska oljor, alltså i de här små flaskorna. Och då, det här är inte helt lätt att prata om, för det kan bli lite både positivt och negativ respons på det. Men Såklart. då tänker jag, de här eteriska oljorna, jag älskar ju eteriska oljor, jag använder det här mycket, dels för dofternas skull och även för läkande egenskapers skull. Men jag tänker likadant där då, för det är ju väldigt, väldigt, väldigt starkt. Det är ju verkligen att man har plockat ut ett ämne, och det går ju åt sådana otroliga mängder av den här urten för att göra den här lilla, lilla, lilla flaskan. Och det där är också, det är någonting som skaver i det. Som sagt, jag älskar eteriska oljor, men det är någonting som skaver. Och det är jag också nyfiken på, om du har någon tanke omkring. Ja, såklart. Man har ju extraherat någonting och man har skapat något annat. Jag är ganska säker på att det här extraktet i oljan skapar sitt eget liv där på något sätt. Jag tror inte att det är att man ska säga, åh nej, det är meningslöst, det är ingen bra idé. Jag tror att det skapar en egen slags liten community. Medlen har blivit att göra det bästa från det. Samtidigt som jag kan förstå kopplingen att vad får den för relation till den vanliga örten som den kommer ifrån. Det är intressanta psykologiska frågor. Sen tror jag också att den eteriska oljan gör så mycket mer än bara den här potenta. För att jag tror att doften av det väcker saker i oss. Och allting som öppnar upp oss psykologiskt och känslomässigt leder till en stor påverkan. Så det kanske är den eteriska oljans bidrag att till exempel hjälpa oss med en sån sak. Så att ingenting är egentligen bara en katastrof. Allting leder till någonting. Vi försöker ju hela tiden hitta bättre vägar. Vi försöker hitta metoder. Och vem vet, framöver kanske vi märker, men vänta, vi kanske kan ändå koppla det här till det här, så det känns som att allting är med. Så vi tar våra steg. Så jag tror absolut att den eteriska oljan fortfarande har en plats för oss. Inte minst för just hur starka och levande dofterna kan bli, för att det blir så intensivt. Och där händer ju någonting i oss. Så ibland kanske det behövs en sån, inte vet jag, uppoffring från växten. Och att den faktiskt är den relationen till oss. För jag tror absolut att det finns en medveten samverkan där. Det är så det känns. Jag känner inte det. Ja, okej. Okay. Ja, spännande. Då kan jag få fortsätta att tycka om mina eteriska oljor. Fast ja, det är lite sådär. Ja, det ska vara lite sådär. Ja. Och så funderar jag på en sak som är min stora hjärtefråga här i världen. Och det är ju då sjukvården, allopatin. Jag vet inte riktigt hur jag ska ställa frågan, men hur kan man göra? Hur ska vi göra? Och finns det någon möjlighet överhuvudtaget att kunna knyta ihop allopatin och örterapin och homopatin och så vidare? Eftersom, alltså tyvärr är det så, i och med processen vi är i också, så blir det väldigt klart att egot och det den står för är ju motsatsen till vad livet står för. Alltså som sagt, livet är inte svårt. Plockar du bort människorna från jorden så är det ganska harmoniskt och naturligt här. Tyvärr. Alltså det är människan här som är den gemensamma nämnaren för kaos och konflikt. Och människan har inte listat ut varför hon skapar konflikt. Alla skyller på alla. Nej, men jag är inte konflikt. Det är den där som attackerar mig. Men
alla säger att det är den där som attackerar dem. Det är det som är problemet. Jag har inte haft ett enda liv där jag har identifierat mig som boven. Men jag måste ha varit boven i något liv. För att i ett liv så började jag på ena sidan och i andra livet på andra sidan. Och i bägge liven var de här grupperna i krig mot varandra. Så uppenbarligen kallade den andra sidan mig för fiende. Och sen när jag var där så var den andra sidan fiende. Så att man måste se var kommer konflikten ifrån. Så försöker man nu ta in det naturliga till sjukhussystemet idag, då kommer det bli krig. För så länge egot finns där så kommer den att attackera det naturliga. Så hur kan du gå in på denna tillbjudning om du blir skjuten i dörren så att säga? Då måste man först ta upp elefanten i rummet. Vad är elefanten i rummet? Elefanten i rummet är att vi måste erkänna att vi har ett ego. Och som sagt, egot, jag redan sagt, det är egentligen det är ingen äkta entitet. Det är en del av vår egen energi som vi använder till självsabotage. För att vi vill ta avstånd från det som smärtar oss. På min kanal så pratar jag om att människan hade ett fall. Ett slags detonationsgrej. Här hände något jättejobbigt för människan som hon inte vill kännas vid. Så hon slungade sig tillbaka till stenåldern. Åh, vad skönt. Här kommer jag inte ihåg någonting. Här har jag ingen kunskap. Jag har inte ett intelligens djup en gång för att förstå den smärta jag har orsakat eller upplever att jag orsakat någon riktig smärta. Det är en psykologisk grej. Människan vill tillbaka hem. Ju mer hon försöker liksom då närma sig då det vi kallar för utveckling. Det är inte teknologisk utveckling. Teknologi är ett skydd mot att vakna upp. Det är också ett egoskydd. Men när de som håller på att vakna upp nu vill komma hem, då finns det ett gäng som absolut inte tycker vi ska vakna upp. För det är för jobbigt. Ingen ska vakna upp. Vi hade det jättebra. Vi var ignorant bliss. Ingen ska vakna upp. Och då attackerar de som försöker ta tillbaka det naturliga. Och det är den attacken kommer vi känna av. Det är censur och det är attack. Och det har att göra med en psykologisk grej. Det har inte att göra med pengar eller någonting annat som människor må tro. Det är en psykologisk knytningspunkt. Så vi behöver öppna upp för diskussionen. Vad är det vi håller på med här? Ska vi gå den här vägen där vi medicinerar bort oss själva? Medicinerar bort tänkte jag säga och uppfinner bort det biologiska systemet. För utsidan just nu vill ju gå in i ett antilivssystem, ett smart system. Och då det finns en satanisk touch till detta att Gud är det oppressor, Gud är den som förtrycker. Jag vill inte vara i min biologiska form där jag växer och dör. Jag ska bort från det. Jag ska vara odödlig och fri. Så gör jag mig själv till en robot. Då behöver jag inte ha någon moral. Jag behöver inte bry mig om mina tankar. Om min kropp är sjuk. Då kan jag bara lägga in medicin. Jag har inget personligt ansvar kvar. Juhu! Det är vad en antilivstänket vill. Inget personligt ansvar. Frihet. Det stämmer inte. Sann frihet och den frihet du söker är att ta ansvar för ditt eget liv. Och förverkliga dig själv. Var stolt över dig själv. Var en god kompis till andra. Den går inåt. Den går inte utåt. Nej, så man kan nej. Inte fly från det. Men därför så blir det svårt att brygga den då naturliga hälsan med sjukhuset innan vi adresserar elefanten i rummet. Vi måste alltså börja tala om kring om vi ska vara schyssta eller inte mot oss själva och livet. När jag kommer in på sjukhus, för det händer ju trots allt ibland, det blir ju akuta problem och såna här saker. Och senast tror jag så var min äldste son krossade 3 fingertoppar här på sitt arbete. Och då hjälpte jag honom med arnika och vallutsalva. Och vilket gjorde att det läkte mycket betydligt fortare än vad läkaren hade sagt att det skulle göra. Så det blev ett väldigt tydligt exempel. Och läkaren blev ju väldigt så här, wow, liksom att, för han bad honom att göra så här på bordet. Men då så sa han att det kommer att göra väldigt ont, så gör försiktigt. Men det gjorde inte väldigt ont och fingrarna var nästan redan helt läkta. Och då berättade ju jag såklart då, för jag tar ju chansen så fort den kommer givetvis. Och då berättade jag om den här salvan och hur bra den är och så vidare. Och där slutade med att den här läkaren började prata om homeopatimedel och alltså att ja, det är ju förbjudet och det är ju, ja, nu är det inte homeopati, men det var ett speciellt medel och det är så tråkigt. Och, så att han var ju verkligen öppen och liksom intresserad. Och det slutade med att han fick en sån här burk av mig till och med, fast det inte, kanske inte helt okej, men så var det i alla fall. Men och den, just den händelsen, det är nog ett par år sedan nu. Men just den händelsen ändå, den lever jag verkligen på. För det var så himla roligt. För jag har ju gjort det här många gånger. Och oftast blir det ju bara kalla handen. Liksom. Det där vill inte jag prata om.
Men just den här händelsen, den var härlig liksom. Den var, då blir man glad. Så här har det varit i många hundra år. Alltså, Mm. vissa försöker närma sig tillbaka till det friska, till det sunda. Och sen finns det vissa som tycker det gör så ont som kommer gå till attack. Förr kunde man blivit bränd på bål för att föreslå något sånt här. Så att, och det, man kan se att motståndet, de som inte tycker vi ska vakna upp, de är villiga att döda sina kompisar. Eller gå till attack, eller psykologiskt attackera dem, idiotförklara dem. Vad som helst, bara så att du slutar upp med dina försök att läka oss och ta oss tillbaka. De vet att det du föreslår och säger är sant. Det är ju där skon klämmer, det är där det gör ont. Och det finns många även inom sjukvården som givetvis själva både använder och känner till detta. Det är inget mysterium. Nej. Men då kommer de i den här konflikten. Men varför är jag på en arbetsplats där jag kommer bli attackerad och förlora licensen om jag ens tar upp det här? Varför är det så extremt attackerande? För det skadar ju ingen att försöka. Så varför är det så hårda regler mot detta naturliga? Eller hur? Det är inte logiskt. Men det är logiskt om man förstår det psykologiska som människan håller på. Och sen finns det de som Precis. är helt kalla och avvisande. Och det är de som absolut inte vill vakna upp. Så ju mer sovandes man är, som det heter, desto mer anti kommer man vara. Desto mer anti är responsen. Så man märker lite det här i interaktionen med andra. Vad de kommer vara öppna för eller inte. Och de som är väldigt sovandes då, som du säger och som jag håller med om, det är ingen idé att liksom Det är så mycket säga. rädsla. Vad Det sa du? är så mycket rädsla. Om du kan komma under skalet och ta bort deras rädsla, då går det. Men det många försöker och det de gör fel, det är att de försöker upplysa den här rädda människan för hur verkligheten är. Det är verkligheten de försöker undvika. Så man måste gå en annan psykologisk väg där man egentligen adresserar då själva såret. Och såret är att människan känner skuld och skam för att hon har gjort något grovt fel och därför inte kan bli älskad. Och om du pressar mig tillbaka hit, till exempel genom att föreslå örter eller något annat främjande för livet, då ber du mig att behöva blottlägga min egen skuld och skam och det jag har gjort fel. Du Just. dödar mig, för att människan inte är rädd för fysisk död, det är ett påhittat koncept. Människan är rädd för separation. Och de tror att när du är på väg hit för kärlek, då tror de att de kommer möta absolut separation. Så du gör inte någon god handling. Du kommer dit med en pistol och säger jag ska skjuta dig. Det är så de känner det. De tror på Just. absolut separation. Så att om du lyckas på ett psykologiskt sätt närma dig den här och sova räddande människan och säga jag kommer inte med separation, jag kommer med trygghet, allting är lugnt, du är oskyldig. Då pratar vi om en slags spirituellt uppvaknande för dem som förändrar hela deras verklighetsbild. Så det är inte bara en ört du kommer med. Nej, precis. Nej, jag förstår. Jag förstår. Nu förstår jag ju då varför man reagerar så olika när jag försöker att komma med min ört. Det finns ingen logik i reaktionen. Varför skulle jag bli upprörd eller kall eller avvisande eller elak för att någon kommer till mig med en planta från skogen? Nej. Make no sense. Nej. Nej. Ja. Ja, okej. Okay. Och det var det som... egentligen så har du redan svarat på det här nu också. Det är så roligt för att när jag ställer en fråga så svarar du på 10 frågor. De hör ihop Det är oftast. Samma fråga, ja, samma men svar det är ju så. egentligen. Ja, och det var just på om du har någon tips på hur man kan säga eller göra just för att få de som tvivlar, liksom, alltså. Ja, och det är inte tvivel. Det är inte logiskt tvivel överhuvudtaget. Nej. Problemet är att de redan vet, men de vill inte kännas vid det. Får jag dra ett till Ja. exempel? Jag var på en båtcamping, om det heter så, en hamn kanske det heter, och vi var med en båt. Och då skulle jag gå in på de här toaletterna, allmänna dusch och det här som är. Och utanför på trappen där så växer det en johannesört. Johannesört finns i olika sorter så att säga. Och den här såg så himla ovanlig ut så jag varit väldigt nyfiken.
Så jag sätter mig på huk och så tittar jag på den här och liksom kikar typ med lupp nästan. Och så kommer det ut en herre från toaletten och så tittar han på mig och så frågar han, vad gör du egentligen? Och då berättar jag om det här och att jag är urterapeut och jag hittar den här och jag har aldrig sett den här förut, så jag var ju tvungen att kika liksom. Och sånt där trams, sa han liksom. Ja, så stod vi och pratade en liten stund om allt möjligt sådär och sen kom det fram att han åt en speciell sorts hjärtmedicin, för vi började ju prata hälsa då såklart. Och då så berättade jag för honom att just den här hjärtmedicinen som du äter, den är faktiskt gjord av digitalis. Alltså en ört. Det är en ört som du får i din hjärtmedicin. Och det var en sån här, alltså, det var en sån vändning. Ja, det var också en sån här riktigt häftig upplevelse. Och det, så skulle jag vilja kunna ge alla, men man lyckas ju inte alltid om man säger så då. Men det var riktigt, ja det var roligt. Det var ett intressant exempel. Det var ett mycket intressant exempel. För då har man ju faktiskt gått in till det system som de tror ska göra en trygga och förklara, men det som egentligen gjorde dig trygg, det var inte det yttre, det var det inre. Och då skapar man ju väldigt annorlunda tankegångar i människan. Då har man ju faktiskt lyckats. Kommer man in någonstans? Ja, så det där var ett väldigt, väldigt intressant knep du just tog upp där. Ja, det var inte ett medvetet knep, utan det Nej, blev, det förstår bara jag, men blev det så var väldigt liksom. lyckad sammankomst där det blev rätt helt enkelt. Spontant. Ja, det var kul. Jag vet inte egentligen riktigt mer vad jag ska fråga dig, för att du har svarat på mig. Jag tyckte jag hade gjort så många frågor, men... Men det där är jätteintressant. Alltså allting du är inne på nu är jätteintressant och jätteviktigt. För jag skulle också säga att den absolut viktigaste saken nu vi alla kan hjälpa till och bidra med, det är att hjälpa varandra att komma tillbaka till den här tryggheten så att vi kan släppa den här destruktiva separationen på utsidan som är en falsk trygghet och som definitivt kommer rämna ihop oavsett. Den är så osäker, ingen har en aning om vad som pågår och till slut så faller den ihop. För att egot kan inte bygga grejer. Den återupprepar det kreativa som redan finns till det inte finns något mer kreativt då att återvinna så att säga, för den skapar inget nytt och sen så själv dör den. Så att kunna just kanske säga till en människa om man märker det rätt och förklara att det som faktiskt just nu är bra i ditt liv kommer inte från det yttre systemet utan det är någonting du har hjälpt och skapat själv eller det är något som naturen har gett dig. För att då börjar man faktiskt hitta en väg in. Man börjar brygga den här bron. För att egot tror ju att den har, nu har jag lyckats, jag har gjort minor överallt så att separationen är total. Men så hittar man en väg in genom det där säkerhetssystemet som egot har satt upp. Och då händer det grejer. Det skulle vara intressant att höra vad just den här mannen tänker idag. Ja, det förändrade honom. Det är sådana saker som förändrar oss. Det är alltid två system, två vägar som vi grunnar på varenda dag i vårt liv. Så man kan säga att varenda dag du lever så gör du ett val. Om du vill varenda minut du lever så gör du ett val. Är jag nu riktad mot verkligheten, mitt sanna jag, det som är rätt för mig, min förening med mig själv, min själ? Eller lämnar jag och överger mig själv idag och agerar då utifrån rädsla och extern... Jag tänkte säga extern tillit, det är ingen extern tillit, det finns inget sånt, man är alltid otrygg med det. Och den här skalan, varenda dag, om man är aktsam på den, är väldigt intressant att följa. För man kommer märka då, när man känner sig trygg, att man stärker inte bara sig själv när man är trygg, utan även sina kompisar, sina medmänniskor. Allting blir lite mer läkande och bra. Och när du känner dig otrygg, hur du kanske panikar, hur du sprider rädsla eller kommer med koncern och måste typ ta i mer, stressa mer, kontrollera mer. Så den här skalan. Därför många vill gå ut i naturen. Börja reconnecta. Känna lugnet. Ingen press. Och det har ju verkligen blivit större nu efter de här senaste årens bekymmer som har varit. Det har verkligen blivit en stor skillnad. Det har Att det är blivit många en stor mer som... skillnad. Vad sa du? Det har blivit en stor skillnad och också ett, ska jag säga, ett psykologiskt dilemma. För att det de sa under den så kallade pandemin, det var ju att ni ska hålla avstånd från varandra, men ni kan vara ute i naturen. Ja, Och då just blir det. man lite, va? Men om jag går till naturen för att komma närmare mig själv,
Och samtidigt psykologiskt så ska jag ta avstånd. Någonstans där måste man säga att det här känns bra. Men att krama om någon känns också bra. Och det är på något sätt. Men Så det var är ett sätt för människan att reconnecta med sig själv åtminstone. Och inte gå tillbaka till gamla mönster. Och det gamla kommer aldrig komma tillbaka igen. Nej. Nej. Nej, det har ju blivit, alltså enligt mig i alla fall, så har det blivit väldigt mycket fördelar efter det här också. Alltså det är mycket jättejobbigt, men det är också väldigt mycket fördelar. Ja, det finns en psykologisk eller utvecklingsanledning till varför det hände. Så att människan i den första fasen bryter med sitt gamla mönster, får en chans att connecta med sig själv igen. Och sen så pressas hon till att se utsidan i all sin galenskap. Väljer du det här eller väljer du det själv? Så att därför är det så extremt mycket omtumlande saker som sker nu. Spännande. Eller inte, jag vet inte. Det är jättespännande för att det här är ju då människans triumf som börjar nu. Alltså vi ser att allting, människan trodde att det går väl ganska bra nu. Liksom mörk och ljust var blandat i grått liksom. Allting kändes bra. Men sen så börjar då separationen mellan ljus och mörker. Och det blir en sida då som aktivt kommer så nära och börjar vakna upp. Möter sina psykologiska utmaningar. Vaknar man upp så får man ju en kris i sitt liv. För du kommer ju så nära ditt eget sår. Så alla rädslor kraschar in i nu. Du börjar ta tillbaka dig själv för varje steg du arbetar med dig själv. Men då faller dualiteten som egot har rest upp. Det är en dualitet här. Och det betyder att det finns egentligen inte något som insidan och utsidan. Eller medvetande och undermedvetet. Eller liv och död. Det finns bara ett liv. Det finns en vakenhet. Så när du kraschar muren som separerar dessa. Så kraschar du verkligheten. Så många kommer känna, jag vill inte gå tillbaka till mitt jobb. Eller den här relationen, vi är ju inte nära varandra. Varför känner jag ingenting för det där? Många känner sig extremt förvirrade och gör jätteradikala förändringar och beslut i sitt liv nu. För att deras verklighet håller på att upplösas. Brist på annat, för att de håller på att vakna upp. Hur känner du inför just med örter då, inför framtiden? Alltså, kommer örterna att finnas kvar i vår värld? Alltså, jag menar inte fysiskt, utan jag vet inte hur jag menar Jag tror jag egentligen. förstår vad du menar. Alltså både örter och djurarter är en väldigt intressant fråga. När människan kommer i kontakt med sig själv så kommer hon i kontakt med dimensionerna som både djur och växter vistas i på ett annat sätt. Så det kommer inte bli som det är just nu. Nej. Så att, och jag, liksom, vissa har kanske uppmärksammat om ni har haft vissa andliga upplevelser kan skapa effekten av att du går ut i naturen och plötsligt känns naturen extremt mycket mer connected och levande. Innan man vaknar upp, då kanske man ser där är ett träd, där är ett träd, där är en svamp. I och med takt med att man börjar komma i kontakt med sig själv så ser man just att allting hör samman. Man kommer att se det på ett helt annat sätt. Inte från separationen och människans koncepttänk, utan man kommer uppleva det på ett helt annat sätt. Så det finns kvar, men det kommer te sig väldigt annorlunda. Man kommer i en annan relation till de här dimensionsrikena. Och sen vet jag själv inte vad som händer. Hur mycket, alltså efter den här övergången i jord. Så kommer det finnas en slags återuppbyggnadsfas här. Utifrån det, liksom utan den här separationen. Den kommer te sig väldigt annorlunda. Och vilka dimensioner som då kommer vara connectade till nästa nivå så att säga. Har jag faktiskt inte koll på. Mitt huvuduppdrag när jag kom ner hit. Det var att vara med om det här popcorn-eventet. Det vill säga när människan vaknar upp. För det är ett popcorn-event där uppe. För det är så extremt. Människan har under så lång tid trott att det här är verkligheten. Den objektiva verkligheten. Och så vaknar hon upp till att det inte var det. Så därför är det här ett popcorn-event. Sen så kommer den här återuppbyggnadsfasen. Så det är en intressant fråga. För det andra är dimensionsriken och jag vet inte hur de kommer vara kopplade till nästa ställe. Och att det kommer aldrig mer te sig så här som det gör nu. Det är det enda jag kan garantera. Jag tror att jag förstår. Alltså jag känner att jag förstår precis hur du menar. Jag har varit ju sjuk. Ögon rinner när jag pratar med dig. Jag tror att jag är mentalt konstig i det här samtalet. Men jag blev ju väldigt sjuk 2013. Jag låg på IVA i respirator. Och innan jag hamnade i den här respiratorn så fick jag en sån här så kallad nära döden upplevelse som jag tycker är fel namn. Jag tycker ju att det ska heta typ nära livet upplevelse eller någonting istället. Men och då kände jag precis, jag tror att det är precis det som du försöker få mig att förstå.
Att då kände jag precis det här, en helt annan connection på något sätt. Och det var bara, ja, det fanns ingen separation helt enkelt. Det är så himla svårt att förklara. Det är många som har försökt att få mig att förklara, men det går inte. Jag vet inte, Nej, jag alltså kan inte det går förklara. inte att förklara på det sättet som du vill förklara känslan du hade, eftersom Nej. det är lite som att då var du mer connectad och sen kommer man tillbaka till det här begränsade, och det begränsade kan ju inte omfatta det här. Man kan bara Nej. beskriva att, tro mig, när jag var Ja, här, då fanns det andra helt känslokoncept och liknande som jag inte ens kan känna nu. Nej, precis. Men du och din energi, mer änglaenergi över dig, liksom, mer sjätte dimensionens energi av typ mer läkande änglaskalan, som jag skulle kalla det för. Du har kommit hit för att på något sätt omfamna och suga åt dig då, vad som är sjukt, vad som är fel. Och sen ta in det dig själv och förstå och läka det från alla nivåer. Så du arbetar då med vad man kallar för holistisk hälsa. Du har hela det psykologiska, emotionella och det själsliga perspektivet till att anamma och förstå människans läkningsprocess. Så att om du kollar på människans sjukdom, så kommer du förmodligen också peka upp vad det finns för känslomässigt och psykologiskt sår bakom denna sjukdom, skulle jag misstänka. Så att du har redan egentligen det här connectade på plats i så stor, stor, stor utsträckning. Utan du har kommit hit med kärlek för att vilja hjälpa och förstå det människan kämpar med. Så att därför så är det inte ovanligt att man i de fallen har på sig fysiska sjukdomar eller utsätter sig för utmanande situationer i det här livet. För att man sätter sig i deras skor, så att säga. Man tar Visst. på sig den här klumpen som man försöker förstå. För att om jag skulle se att en kropp är sjuk, jag är någonstans i universum och där är någon sjuk. Jag har inte en aning om vad det är, för jag har inte kollat närmare på det. Nej, men vi borrar lite här eller slänger in något på människan. Får vi se vad som händer? Nej, det är ingen skicklig läkarskap. Utan istället så går jag in i en cell i den här människans kropp. Och så lever jag och ser hur den här cellen är i relation till alla andra. För där obalansen är skapad, den kommer jag hitta i hur relationsbanden är mellan cellerna. Så därför går jag in och lever livet genom de ögonen. För att förstå dem. Och jag kan inte Precis. förstå relationer på ett ytligt sätt. Nu kommer jag in som utomjording och bara sätter på mina kikare och Nej. kollar. Jag måste sätta mig i deras skor. Jag måste leva med känslorna. Leva med exakt hur det uppfattas subjektivt internt. För att förstå på riktigt. För att det är bara på den expertnivån man kan förstå en relation. En relation är en relation. Det är likvärdigt för allting i universum. Problemet med hjälparen när man kommer ner, där att fast du har din fina kärleksfulla relation därifrån du hoppar ner, när du kommer in som en cell i kroppen och du glömmer det, så upplever du alla jobbigheter som kan finnas i relationer, för du kommer in i den här sjuka eller obalanserade kroppen och systemet. Och glömmer du bort det, så hamnar du själv temporärt i obalans och det gör ont, ont, ont. Så vi behöver komma ihåg vår andliga koppling, men vi får inte glömma oss själva. Vi får inte somna så mycket att vi glömmer bort oss själva. Hallå? Nej. Stay awake, stay awake. Nu har du konstiga tankar, destruktiva tankar. Don't freak out. Behåll det här, men var stark när du möter utmaningarna här. Behåll det här, möt utmaningarna här. Visa vägen ut ur labyrinten. Ja, och det där är ju inte, kanske inte alltid så himla lätt. Inte, jag har ju liksom lite grann börjat på, för jag känner ju att min kropp börjar ju på att bli lite trött helt enkelt. Så att därför så har jag börjat att lära ut istället. Jag försöker att lära ut om örter och försöker få människor själva att liksom komma ut i naturen och lära sig om örterna och hitta så istället. För att klienter och hjälpa med sjukdomar och så här. Jag känner ju det att jag, min, alltså, jag orkar inte riktigt helt enkelt, för att jag vet inte, men det har, ja, det är det här med att hitta orden, det är så svårt för mig. Men för det är precis det som du säger som blir jobbigt liksom. Det är Alltså, jobbigt. Eftersom när vi, varenda gång vi går in för att förstå, då måste vi känna separationen. Och hur mycket man än, själen är odödlig och fri och har hur mycket energi som helst, om man säger så. Din spirit är där. Den har ingen energibrist. Kroppen Nej. har det. Och när vi går in Ja. och känner in separationen, så känner vi också in kroppen. Så där har vi vår smärtekropp. Där har vi problemet. Och vi är rädd för att släppa taget om kroppen. Så att det är en väldigt
på ett sätt är en romantisk situation vi är i, skulle jag säga. För att om det inte var väldigt känslosamt och vackert så hade vi inte heller haft smärtan. Men vi lever oss in i möjligheten av separation till oss själva. Och då känner vi till exempel då att vi identifierar oss med kroppen. Kroppen kan ta sig ifrån oss. Kroppen åldras. Kroppen är det som gör oss separerade från varandra. Utan kroppen hade vi inte haft någon separation. Så att det finns ett sätt att komma ihåg. Det finns ett sätt att vakna så att man även överkommer kroppen här. För även kroppen är idén om människans separation. Och hon är inte separerad. Vi är inte separerade. Vi går in och försöker förstå obalansen i kroppen vi drillat ner i. Men vi är inte detta vi upplever nu. Men vi upplever det för att förstå det. Och det är en all skillnad i världen. Så du gör ju mycket mer än vad du tillfälligt använder för lins för att förstå saker. Om jag kollar på dig så ser jag det förmodligen på ett helt annat sätt än vad du kanske själv upplever att du är just nu. Men jag ser ju energigrejen, så jag kan se, okej, 75% här av den här människan är väldigt hög änglaenergi. Det här är din sanna identitet. Sen så kan jag se då, ja, men Maria går in och upplever det här från då sin kroppsperspektiv och upplever det här separationsavståndet. Och kommer kämpa i den här grejen, men hon behöver ju inte det, hon kan ju koppla på resten. Så att för mig så ser det annorlunda ut om jag kollar på dig. Men sen när jag ska vara här nere och leva min upplevelse från det här, då pendlar jag också mellan de här grejerna. Så jag kan ju säga, men Susanne, vad håller du på med nu? Nej, men nu ska jag gå in och uppleva det här, eftersom alla där i det här hörnet är upprörda. Nu vill jag se varför de upplever den här upprördheten. Och sen kopplar jag på min förståelse och tänker, aha, var det därför? Och det är sånt här avstånd. Så att man blir lite av en experimenterare. Samtidigt som man går in och då tar på sig det här lidandet för att verkligen förstå det. Men man ska inte glömma helt. Så många människor som arbetar med sin personliga utveckling, de har bra dagar och så säger de att de har mindre bra dagar. För att vi har dagar när vi kanske är mer uppkopplade och det är lite lättare. Och så har vi dagar när vi dimper ner igen. Men du kommer aldrig tappa den här connectionen. Den kommer bli starkare och starkare nu. Så att det är bara att fortsätta. Inte vara rädd. Inte vara rädd för energibrist. Inte vara rädd för att man inte räcker till. Rädslan är problemet. Ja, just det. Ja, vad bra. Då fick jag lite hopp också om att fortsätta orka. Såklart. Mörkast före gryningen. Vad sa du? Det mörkast före gryningen. Och det är viktigt för alla att komma ihåg. Det som var lätt har alla redan arbetat bort. Det som är jobbigast, det möter vi precis här nära detonationspunkten. Så nu kommer de största utmaningarna. Men ni har aldrig varit starkare än vad ni är nu. Ni har också vaknat upp till the challenge. Ja, men precis. Så även om man brukade säga, nej men jag orkar inte mer. Känn efter om det verkligen är sant nu eller om du har mer resurser än du tror. För samtidigt som du vaknar upp så får du mycket mer tillgång till dig själv. Så varenda seger man gör för att ta bort rädslan och separationen och möta sig själv, tryggar andra, desto bättre. Så om man känner sig svag och rädd och så finns det en oskyldigt barn bredvid en som är i fara, vips, då kommer du bort din egen rädsla för att du går in och skyddar någon andra och då öppnar du upp dig för den tryggheten. Så om närmare, när vi blir rädda, separerar vi oss från andra och känner oss mer utsatta, men kom alltid närmare. Separera inte från livet. Livet är vår vän. Ja, du är en klippa på att ge hopp och energi också. Du gör ju verkligen hur mycket som helst för människor. Det Ja, är jag tycker inspirerande. att alla gräver från där de är på sin Ja, sidoblom men liksom. såklart. Jag är jätteglad att kunna ha den rollen. Det är det roligaste jag vet. Bara för att det är så enkelt. Jag anser inte att det jag behöver göra är något svårt. Jag behöver inte sätta upp en komplicerad ekvation av matematiska formler som är komplicerat. Utan jag säger någonting som jag vet att alla har precis här. Bara att man somnar så lätt här. Och jag fick åtminstone, när jag är så tacksam för att jag kunde komma ner här och komma ihåg lite, så jag behöver inte somna lika mycket och då kan jag göra jättestor nytta här och det är det roligaste jag vet. Och jag blir så glad när det där hoppet och den här lågan tänds i andra. Jag tänker, ja, nu börjar du komma ihåg. Då Ja. gör jag det. Ja, härligt. Jag förstår känslan. Det är så roligt för du har ju en prenumeration också. Jag startade en prenumeration, jag vet inte om det är 1,5 till 2 år sedan kanske. En örtig prenumeration. Jag kallar den för det. Och då hade jag ett inlägg i veckan. Men
Jag orkade inte. Du har ju en gång, En gång i veckan också. en vecka. En och en halv timme varje vecka där man chattar med mig. Alltså jag presenterar ett ämne, man kan ställa frågor i live-interaktion. Man vill djupdyka. Det är fantastiskt. Den är ju en fantastisk hjälp till väldigt många människor. Jag hör från alla möjliga håll att jag är med i Susannes prenumeration. Den är verkligen... eller kamp, men ja, du förstår. Jag hade ju också en prenumeration, men jag orkade inte så jag la ner den. Men sen startade du din prenumeration och då startade jag min igen, för du gav inspiration att göra det här igen. Så det är jag väldigt glad för att nu har jag orken att köra den. Och den är, för där kan man ju verkligen, för du pratade om censur förut, och där kan man ju verkligen prata utan censur. Exakt. Och Exakt. det är det som gör den så himla bra, liksom. Exakt. Det blir lite som, det blir en egen community. Det blir en gemenskap. Så länge den här utsidan är kanske så knäpp som den är. Men sen så tänker jag att allting kommer komma samman. Så de här små öarna finns den tid det finns. Och sen tänker jag att allt kommer samman. Men det har varit så här under lång tid. Hundratals år har människor anslutit sig till grupper i källare och liknande. Nej, men det är någonting som ska snart komma upp på ytan, känner jag. Men som sagt, det skapar en viss trygghet och ja mot censuren. Att du är helt skyddad där. Eftersom det är liksom en medlemskap. Så att på det sättet så har man också den protection-grejen. Absolut. Men jag tycker att det är också en inspirerande resa. För att när man har ett medlemskap igång. Så får man så mycket frågor och tankar som själv. Till en själv och ens egen utveckling. För att alla som kommer med en och vill vara med i gemenskapen. Man utvecklas ju tillsammans. Det blir ju inte bara ens egen kreativa idéer. Utan man känner ju saker med alla som är med. Och det tar en vidare på något sätt. Det är någonting som händer. Det är en väldigt, väldigt spännande process. Jag är också glad att du då fortsätter med den. För att det händer någonting. Jag tackar så hemskt mycket för din tid. Det var väldigt schysst. Nej, tack själv. Jag tycker att det är kul. Och det är också väldigt intressant när man får olika frågor. Och människor kommer från olika positioner. Så får man ett annat sätt. Kanske att förklara saker som man inte alltid fattar om man bara tänkte jag säga prata på själv. Så jag är väldigt tacksam för det här tillfället också. Det är jätteintressant att se örterna, alltså från det här hållet också, för det blir ju gärna att det här är en ört, men det Det är mer här än så. Det är... finns en community i örten också. Jag hade ju en live när jag pratade lite om min upplevelse av det. För att om jag tar en ört, jag sätter ner den, värmer den i vatten och liknande, jag andas in. Så då känner jag energistrukturen. Och alla örter och liknande har en egen som civilisation. Det är nästan som att jag ser att de färdas mellan ställen. Det är som skepp som kommer, det är ju som en civilisation. Och jag brukar säga att örter och växter, de har sin slags allmänna fil. Svampsystemet har en annan potent fil. Men nästan arbetare som gör en sån här community. Så det är väldigt, väldigt fascinerande. Det är absolut mer. Man ska inte bara gå på ytan av någonting. Nej, Men det nej. finns världar bakom. Ja, förlåt, jag kom på en till sak som jag funderar på, och det är även alltså som mat, gå ut och plocka sin vilda mat, alltså vi har ju mat överallt i naturen som vi kanske alla inte vet om såklart, men jag plockar ihop min salladsskål på gräsmattan i princip. Hur känner du för det ungefär, alltså istället för att gå till Coop och köpa sin isbergssallad och Nej, plocka men ihop? såklart. Ja, Såklart, alltså jag... såklart. Ja. Det är Jag... väldigt självklart. Ja, precis. Jag tänker just för att det är så... Det som vi köper på Coop är ju... Alltså, eller Coop, jag fått, kanske inte ska säga så. Men alltså mataffär i vilket fall. Det spelar ingen roll vad det är för mataffär. Så är det ju väldigt odlat, väldigt fort, väldigt snabbt odlat och mycket, även om det är ekologiskt så är det ju ändå väldigt snabbt liksom odlat och näringsämnena hinner inte med riktigt och
Man känner till och med när man äter, så känner man ju energin, liksom att det blir betydligt bättre av mat från gräsmattan, som jag säger, Ja, men så från är det. djuren liksom. Mat är ett helt annat ämne egentligen att diskutera. Har vi något mer sånt här så kan vi säkert diskutera mat också. Framför allt, människan behöver inte nödvändigtvis äta fysisk, gross, stor mat som hon Nej. äter, utan det är en energiförmedling som sker. Ja, det Beroende vet på ju hur du. mycket vi interagerar i vår fake-illusionens värld så kommer vi dras till viss typ av mat. Men vi kan även, när vi förändras, så förändras också vår känsla för mat. De brukade visa mig liksom att du vet att du inte behöver äta. Nej, jag vet. Liksom. Här, ta ett blåbär direkt från busken och ät på en gång. Jag vet. Och det är som det fyllde mig med energi. Jag känner inte att jag behövde något mer. Så det är mer en psykologisk grej det också. Men det är också tid för mer diskussion. Det finns mycket att säga om mat. Men absolut, jag instämmer i det du säger. Ja, nu tackar jag för dig. Nu måste vi lägga på, för jag känner att jag vill aldrig lägga på annars. Men du, tack så hemskt mycket. Det var jättetrevligt och givande på alla sätt och vis. Tack så mycket själv. Nu får vi se jag hade hjälp av min son när vi startade här. Nu är jag ensam, så vi får se. Du kanske stänger av, eller? Ja.